Så där då, håller man på att lokalisera lite. Så nu ska jag ta den motorn. Hade jag tänkt. Jag plockar undan rimmerna här. Lite grejer. Så ser då. Tanken. Vips. Ja visst. Kändes lite lurt under han. Får ju liksom inte här banden och gå, rulla fritt. Och det här jävla gummi hjulet som till drivning och här, det var ju inte så jävla bra. Var det ju inte. Så det har ju sett sina bättre dagar. Får se om det går att få en ordning på den här jäveln. Nej, det här var en spricka i bandet. Det var inte bra. Så vi får se. Om det kan bli något styrsel med honom. Så den här fjärn ska ligga där. Ja, jag vet inte vad det är för fel riktigt. Går inte att rulla på banden utan man får släp fram. Så det är lite drygt. Det här känns lite halvlurt. Att det är så där glapp där, det tror jag inte det ska vara. Men jag kan ha fel också. Jag vet inte. Det var intressant i alla fall. Lite lurt där allt. Så där då. Håller man på och joxer här. Oh. Var lite fix. Jag har ju konstaterat att den här i alla fall inte ska vara så där som man är nu. Så det är glapp så där. Så här. För då blir han och kugga i. Jag ska försöka ta av det här bandet och jag vet inte riktigt hur man gör den, men jag skruvar av den där i alla fall. Satt ju någon låsning här. Här är någon liten bult, så jag antar att det är det enda som håller i den. Så nu ska jag försöka få av det här då, om det går. Och sen ska jag släppa på de här och ta mig en titt. Det är inte säkert att gå få tag på delet den här alltså. Jag vet inte. Men det är väl tanken i alla fall. Så jag provar med den här lite grann. Men det är vart att dra snett. Vart. Så vi får se. Jag smörjer upp här och sen låter jag det stå. Och sen får jag gör ett nytt försök. Jag ska prova att ta undan hela bandet så inte är i vägen i alla fall. Se om jag ska smärgla lite på den här kanske. Jag tycker det borde krypa lös. Bara jag får en rak. Men det där var ju inte så bra att det vart att dra snett. Men det är sånt som händer. Ah ja. Ja. Så ligger det till. Läst och spis. Får se om jag gör någonting åt den. Men om jag provar och byter ut bränsleledning nu. För den var ju av.
avskur den där. Sen kan jag ju prova. Det är lite enklare att komma åt allting när han är lös. Kan ställa upp honom på bänken samma. Kan jag kolla så att det ser fräscht ut här. Jag vet inte, jag ska väl försöka luska ut om det går att få tag på en ny sån här då. Gummiplupp där. Jag vet inte än. Det är nog jävla task i det. Men jag fick ändå rulla lite grann i alla fall. Nu är det bandet som ska av. Så ser jag bär mig åt. Ja. Så gör jag nu att demontera lite mer här. Så vi får se vad som händer. Kommer jag någonsin få någon ordning på den här igen? Tror inte det. Och lite pyssel med det här. Men vi får väl se. Ja visst. Fick av det där då. Men den här han ger inte med sig. Jag vet inte om jag lär slappa här. Om jag säger inte att det har någon betydelse. Så jag vet inte fan. Intressant. Det var ganska spännande det här. Tycker jag. Ska man ju ha bytt det här också. Får se om det någonsin blir någon ordning igen. Svårt att veta för det var lite trixigt det här. Men. Det visar sig. Det där tyckte jag var kul i alla fall. Jag kom fram till att han är glapp här. Så den här undersökelsen av motorn, han är väl slut antar jag. Får stå in här över natten. Och den här blir jag inte klok på. Så jag vet inte hur jag ska bära mig åt. Får väl bli en sån här donator. Kanske. Eller något. Jag ska försöka få till det där i alla fall. Så den var bra sprucken på insidan här med jävla band. Som kanske inte håller så länge. Moppen går då bra i alla fall. Dubben sitter kvar. Det skulle ha varit någon fler egentligen. Jävla kedjan och rosta. Det är inte kul. Men det är sånt som är. Ja, vi får se om det blir då. Som sagt, men här. Det vet man aldrig.
Nej men. Kostan bredvid. Vilken in. Så där då. Den har förvaltat det lätt. Vad heter det? Ja. Tack för att ni har kikat i alla fall. Prenumerera om ni tyckte det var bra videos. Ska vi visa en grej bara här. Så där då. Lyckas jag hitta på något dokument på internetet. Och då står det ju här. 8 och 1986. Proddnummer, motor, tecken, sätt, HM. Men det här stämmer inte på min. Men det ser ut att vara samma delar och så här. Men jag är jävligt fundersam över och har inte kommit fram till varför inte det där stämmer. Se, det stämmer. Där står det 35. Kollar man på den här. 48 står det där. Jag har sökt och slagit. Sökte på det här. Det här som står här. Då kommer jag upp till en norsk sida. Så jag har skickat ett mail till dem och hört. Om de kan få fram några grejer. Lika motor. Motornummer. Ta med den här rackaren. Ska ni få se. Och här står ju motornumret. Och där står det 155-32. Nej, 155-32-3M. Där står det 155-32-2L. Så det är något som är galet. Det är något som inte stämmer. Så jag är lite bekymrad. Ja. Ja. Kommer väl en del två. Jag har redan börjat. Men videon var så lång så. Ja. Tack för att ni har kikat. God jul och gott i tåpar. Ha det bra. Hej.